Yes, jag är här igen och nu är det dags att tämja pantrar, se om jag kan få en panter. Yes, det gick bra. Kan jag få unge, tack. Det var en unge. Där. Se upp. Ditt namn blir Linn. Så, kom Linn, du måste gå in i detta hus nu. Alltså, de fick inte plats där inne, så. Så, Linn. Bäst att du sätter dig här i hörnet. Se, jag hämtar en till unge här. En till unge. Lina. Heter du? Så, kom nu Lina. Och Linda heter du, ja. Det är säkert bra att läsa samma namn fast med olika stavningar. Ja, låt oss nu komma till någon som är lite annorlunda från de andra. Och det är Lisa. Så Lisa. Men jag vill ju heta Berit. Nej. Lisa! Men jag vill ju heta Berit! Efter min gamla mor borta i hemlandet. Hemland? Du är född under soffan där borta! Nu, som min gode vän Will Shakespeare sa, håll din mun! Du är Lisa och du gillar det! Det namnet finns inte på namnet på aldrig funnits och det kommer aldrig finnas där heller. Så Lisa, Berit. Lisa, Berit. Du får hitta Berit i mellannamn. Och det är Linnea. Vänta va? Nu går vi till den sista panteron. Och det är Louise. Så. Jag älskar dig. Tänker inte säga det där. För det är inte samma Louise detta som i mina andra videor. Eller som jag snackade om förut. Eller som jag... Det sms som jag skrev till Lämpa för 5 år sedan var fucking monkey underbar eller. Alltså, jag är helt orelaterat. Men ja, det var alltså denna video. Så här sitter nu de 6 panterungarna. Och då en annan sak... Min morfar är död. Hej då.